Många, många fina lopp och idag kom första segern. Vi måste ju såklart prata med Jan Silfvén. Du får, tyvärr trots det regnar här, får vi kliva ut så vi hamnar i bild där. Du står på benen, du har haft änglavakt. Berätta för dem som inte har sett det vad du har gått igenom och hur skönt var det att vara tillbaka så här snabbt. Nej, jag fick en häst som började bråka för mig på Färjestad och jag fick smällar så att jag tuppade av i sulken och även var avtuppad sen jag landade på marken. Så att jag är glad att det har gått så bra som det har gjort, för jag kunde ha fått smällar i huvudet och grejer, men jag har lite brutna revben och muskulatur på vänster ben, så att jag är jätteglad att jag redan är på fötterna och kan köra lopp och grejer igen. Du hade verkligen änglavakt den dagen. Kunde du någon gång tänka att jag kommer sitta i vagn efter en vecka här? Eller hur var prognosen när du kom in där? Ja, det visste jag inte när jag kom in, men när jag låg där så sa jag till de som ägde hästen, för de har flera hästar, att glöm inte att anmäla till Färjestad på måndag. Så att jag räknar med att vara igång i alla fall. Det är rätt inställning och det här måste ju såklart vara väldigt skönt. Ja, den här kommer jättelägligt efter det man gått igenom, så det kändes rättvist på något sätt. Så att, jättekul. Jörgen Nordqvist har gjort ett fantastiskt jobb tillsammans med frugan. Du får komma ut här i regnet också. Torup Maktu, det är en häst som jag vet att du gillar väldigt skarpt och jobbat mycket med. Och idag, trots att det blev lite strul på bortre lång när de gick ut framför, och så fick han visa hur, eller hon visar hur bra hon är. Ja, hon är jätteduktig, men hon har ställt till för sig själv oftast. Men det börjar släppa nu. Vi ändrar lite grejer utrustningsmässigt, men hon blir arg när hon tar för hårt innan. Den här segern värmer såklart för själen, och någonting som kommer värma i magen nu, det har du framför det här. Pizza till båda två är, och självklart den här mannen bredvid mig, Jan Silfvén, som är tillbaka på bena igen. Han vill man ju allt i hela världen efter att se han på bena så här pigg och glad igen. Ja, det roligaste är ju att få börja första loppet efter en sån olyckshändelse och få börja med en seger. Det känns ju skönt på både honom och mig. Stort grattis! Tack!